Gustav Gyllenkroks maka Magdalena Gyllenkrog var en av 1800-talets mest kända kvinnor i Lund och hade ett stort engagemang för undervisning för flickor och för stadens fattigvård. Magdalena Gyllenkrog föddes 1788 på Svartåbruk i Närke som dotter till förste hovmarskalken, majoren och friherren Per Adolf Fock och Kristina Charlotta Falker. 19 år gammal gifte sig Magdalena med Gösta Gyllenkrok. Förutom torps och Björnstorps slott hade de också en gård i Lund vid det stora Södergatan 25, den så kallade Norbergska gården, där bland annat kung Karl 14 Johan övernattade i september 1837. Under hela 1800-talet var flickors utbildning eftersatt och mycket bristfällig i jämförelse med pojkarnas. Detta orättvisa förhållande engagerade Magdalena Gyllenkrok starkt. Handelsmannen Anders Gadd Lund hade 1823 upprättat ett testamente där han stadgade att pengarna skulle användas till att grunda ”en skola för fattiga, äkta barn av kvinnokönet”. Hans tanke var att ett tiotal flickor i nioårsåldern från Lund och Simrishamn Hans födelsestad skulle undervisas i denna skola i vanliga fruntimmesyrken sedan det först i Fattigskolan inhämtat kristendomskunskap och lärt sig skriva läslig stil. Det hände dock inget med hans donation och istället kom en grupp av Lunds mer välbärgade och samhällsintresserade damer att ta saken i egna händer. Dessa bildade 1836 Fruntimmesdirektionen för Fattigskolan. Under de cirka 25 år som Magdalena Gyllenkrok sedan satt som ordförande i fruntimmersdirektionen donerade makarna Gyllenkrok stora medel till stadens skolor. 1862 avled Magdalena Gyllenkrok 74 år gammal, några år före Gösta. De hade då varit gifta i 56 år. Hennes begravning i Lunds domkyrka blev uppmärksammad och cirka 800 personer hedrade hennes minne. Biskop Johan Henrik Thomander förrättade jordfästningen och konstaterade bland annat att ”det hon kunde, det gjorde hon”. Efter jordfästningen sjöng Lunds Studentsångarförening och katedralskolans sångkör och vid processionens utgående spelade Råbyinstitutets elever en sorgmark på bläckinstrument. Tolv svartklädda flickor från stadens flickskola följde liktåget liksom elever från institutet i Råby. Kistan fördes i procession till Norra tullen i Lund, där församlingsbor från Igelösa och Svenstorp tog över för att ledsaga Magdalena Gyllenkrog till graven här på Igelösa kyrkogård.